Har du ätit själv, Ellie? Så gott. Har du couscous i hela ansiktet? Jag får se. Ja, det har du. Och couscous och kyckling här. Lite i tallriken. Hej, Ellebus. Hallå. Hej. Hej, Mats älskling. Har du ätit själv? Du är en sån duktig tjej på att äta själv. Ja. Ska vi vinka hej då? Hej då. Vinka hej då. Nu kan vi stänga av. Hej då. Korkade morsan. Hej då. Korkade morsan.